Så det här då. Om man meckar undan handtaget. Så nu vet jag inte riktigt vad som står på tur. Om jag ska försöka dra den här igen. Eller om jag ska släppa den här bara. Jag har inte bestämt mig. Jag är lite sugen på att ta isär den här då. Varför vet jag inte. För då kan jag ta isär den. Den här delen ifrån den. Så då kan jag ju vända den upp och ner latten där och kolla lite och dona lite. Och sen kanske rikta lite där om jag vill. Fast jag vet ju inte. Eller hur jag tar reda på om jag kan få tag på delen till den först kanske. Ja, jag vet inte fan. Jävla elände det här. Nu är oljan tömd i alla fall. Det var lite dumt där faktiskt att jag tömde ur det där. För jag skulle ha provstartan här nu på bänken tänkte jag. Se om det låter illa, om det missljud och jävla skor. Den här är ju bra glapp som jag sa. Så det blir liksom att slå ut den där. Så jag vet inte om den ser värt att fixa nu. Jag skulle ha haft kugg runt hela så här. Och kunna veva bakan och spola upp snön i ansiktet på sig själv medan man kör. Så man inte blir sen om vart man kör. Jag tror jag tar isär den här nu. Kolla läget lite. Känns ju som att han är ganska kritisk tillstånd. Kopplar på drivningen, släpper han bromsen på den där och sen bromsar han den. Bromsar han det här hjulet då. Det här stora. Som är lite glappt. Det är så det är. Nu kan vi ju bolla lite med den här som vi vill i alla fall. Och konstatera att det är bra slut det här jävla system. Jag vet inte riktigt hur man ska göra på bästa sätt för att få ur det här. Man kanske bara kan släppa på dem så får man ur dem här. Så går det liksom att ta den häråt. Kan vara så pass. Så där har jag gängat ur den här. Och jag tycker det ser ut som att det har legat och slagit lite här. Hålet inte riktigt runt. Men jag antar att det ska vara det. Och här i går det ju något lager. Jag vet inte fan. Jag antar att det
ska sitta med en jävla bussning här som håller. Jag vet inte vad det annars. Vad det annars är som centrerar det här skiten. Så det kan nog gå att få te på något vis det här. Antar jag. Men jag vet inte. Alla funnor det här drev. Jag får så jag kan få ut den här. Så jag vet inte riktigt om det går ju så. Det kanske är därifrån man ska ta ur den. Och sen dra ur den så. Ja, så lär det ju bli. För den där sitter ju bara i så. Och så. Ja, då är det så man är. Ja, ja, det får bli sen. Så där då. Fick ur axeln. Oj. Och den här har du ju slitit lite på. Kan man ju se. Så jag vet inte. Bäst hade ju varit att få tag på en bättre begagnad sån här kanske. Annars får man få göra några specialer och satt på någon bussning här. Kanske. Det har nog funkat. Men det här lagret är ju lite dåligt. Så det är det jag håller på. Vad klur det med nu? Jag tog undan den här. Den där bulten som sitter i det. Så nu försöker jag få den här i sidled så jag kan få ur den där. Men det är ju liksom lite fastrostat. Så jag ska väl smärgla av lite mer här. Ska jag göra. Sen kan man ju passa på att ta ryck ur här. Och passa på att smörja upp lite allt möjligt här. Det ser ut som man har stått och slira lite på här. Just där. Den här lagren är ju relativt fräsch i alla fall. Glappar ju inte så mycket in här. Det gör det ju inte. Så nu ska jag försöka få se. Får den här lite dit så jag kan få ur den här. Så jag kommer åt. Och kan bli ett lager där som. Kanske finns ett lager. Som är den där ytterdiametern som den där. Och som innerdiametern har blivit här. Då kanske det blir bra. Det här tar vi ser och titt på sen då. Så jag glapp tror jag inte ska vara här. Men vad vet jag. Ja, ja. Få allt för nu. Sådär då. Har det gått några dagar. Och jag har ju klurat ut lite. Hitta på ett nytt friktionshjul. Så det beställde jag. Ifrån reservdelar online. Och det var rätt. Så jag ska putsa upp den här lite bara. Och sen på med den. Och den här svetsar jag på. Och sen svarvar jag ner den. Eller en kompis får svarva ner den.
åt mig som en jävel på svarm. Och den här blir jag reparera lite. Svetsa på och slip till. Snygga upp lite. Och sen har jag fått tag på ett nytt lager. Tio millimeter invändigt. Så det passar ju i här. Bara jag får till hållen sen. Så då blir det. Det blir ingen bussning utan det blir så. Så det är lite fix kvar. Det här har inte jag tagit sedan. Det får bli nästa kapitel. Det borde gå att få tag på grejer till den med. Jag vet inte riktigt. Jag hade ju velat byta ut de här bussningarna som är här i. Också, men jag tror de får gå ett tag till. Och det här lagren och de får klara sig ett tag till. Så ligger det till. Så ligger det till. Beställde en bensinkran till motorn. Vart den byggs och strattas. Så jag tänkte den kan ju bara sitta här för att dra en slang så. Lär väl köpa en ny bränsleslang sen också. Så nu bara hoppas på att jag får ihop allt igen. Det vet man ju aldrig. Kan bli nog så jävligt det. Ja. Tack för att ni har kikat. Hoppas ni har haft en god jul. Ja då, jag i alla fall. Prenumerera om ni vill. Det tycker jag är roligt. Ja, ha det bra. Hej.